Här är en instruktion för hur man kan anpassa en funktion till mätdata som man har tagit i något experiment till exempel, eller om man har gjort en statistisk undersökning. Jag tänkte vi ska se på den uppgiften som heter 4414 som visar blodtrycket hos fem olika personer. Och då har vi dels fått undertryck. Och vi har fått övertryck. Och då står det att vi ska anpassa en rät linje till dessa data. Och då ska vi göra det med hjälp av GeoGebra. Och vi börjar genom att gå in på kalkylblad. Och då börjar vi med att lägga in vår data här. Då lägger vi x-värdena först. Så, och det var ju undertryck. X. Och sen hade vi övertryck y. Sådär. Man behöver inte skriva någon titel om man inte vill, men det tycker jag är lite trevligt. Så det gör jag. Och då matar vi in datan. Och då hade vi då det 65, 75, 75, 80 och 90 för x-värdena. Så matar vi in y-värdena som var 100. 110, 120, 130 och 150. Och då ska vi göra en regression på de här kallas det. Och då gör vi på samma sätt som när vi tog fram korrelationskoefficienten. Så två variablers regressionsanalys ska vi göra. Så jag markerar alltihopa som ni såg att jag gjorde här. Markera den data som jag vill göra regressionsanalysen på. Sådär. Klicka på denna och så två variabels regressionsanalys. Och då får vi en sån här spridningsdiagram. Som vi har jobbat med tidigare. Så här har vi då alla x-värdena. Och då kan man se x-värdena är A1 till A6. A1, det är den här rutan, A1 till A6, så det verkar stämma. Y-värdena är B1 till B6, så B1 till B6. Då väljer den automatiskt att den första kolumnen är x-värden och den andra är y-värden. Och då ska vi ta fram, då såg vi förut hur vi tog fram korrelationskoefficienten. Det kan vi göra nu också. Så vi tittar här. Och då ser vi att korrelationskoefficienten, den är ju 0,973. Och som ni kanske minns så talar korrelationskoefficienten om hur pass väl den här datan passar en rät linje. Och då kan det vara ett tal som är mellan minus 1 och 1. Och om den är precis 1 då passar det perfekt på en rät linje som är stigande. Är den minus 1 så passar det datan perfekt på en rät linje som sjunker. Och nu är den ju väldigt nära 1 här så det känns som att en linjär funktion skulle kunna passa ganska bra. För att få fram den här funktionen då så kan man bara gå ner hit och så står det regressionsmodell. Och så klickar vi här, då får vi lite olika alternativ. Och som du ser så finns det massa olika typer av funktioner man kan använda. Men nu vill jag ha en rät linje så vi trycker på linjär. Och då kommer datorn att försöka ta fram en rät linje som passar så bra som möjligt till den här indatan vi har fått. Som ni ser så innebär det att alla punkter ligger ju inte på linjen. Men den kommer att göra så att den försöker minimera avståndet från alla punkter till linjen som dras. Så om man tittar på avståndet här, avståndet där
och så vidare, så är det sammanlagda avståndet av alla de här punkterna ska vara så litet som möjligt. Och då får vi fram en funktion och då står det här att y är lika med 2,06x minus 36,37. Det är den funktionen, linjära funktionen, som passar bäst till den här datan som vi har matat in. Så om vi går tillbaka till vår uppgift då. Anpassa rät linje till data. Det har vi gjort nu. Sen står det att vi ska beräkna det övre trycket, alltså y, som en person med det undre trycket 85 har enligt modellen. Så vi ska alltså räkna ut vad y är om x är 85. Och det kan vi göra ganska enkelt här nu. Antingen kan vi använda funktionen, men det finns faktiskt en färdig funktion för att göra detta. Så om vi beräknar y när x är 85, så matar jag helt enkelt in x är lika med 85. Och då ser vi, okej, y blir 138,48 enligt det här.